Hej, jag heter Jonas Bonnier och jobbar som vd på Bonnier AB. Jag skulle vilja först hälsa er alla välkomna till Stora Journalistpriset 2011. Jag skulle sen vilja passa på att tacka Stefan och Vivica, Bonniers Medieuniversitet, alla inblandade i detta fantastiska arrangemang. Strålande tack. Någonstans en telefon. Och sen slutligen så skulle jag vilja passa på att få eller så har jag nöjet och äran att få presentera kvällens värd. Som, alltså hon är ju inte bara slösande genial och i all sin stjärnglansintegritet, utan just för det här jobbet så har hon ju en stor erfarenhet och bred erfarenhet av priser, måste man säga. Hon har vunnit som tv-producent, vunnit Kristallen, och som filmmakare vunnit, vad heter det, Guldbaggen, och ingår i den här lilla exklusiva kretsen av tvåfaldiga vinnare av Stora Journalistpriset. Så en varm applåd får vi höra för Karin af Klintberg. Tack Jonas. Kollegor, jurymedlemmar, nominerade, välkomna hit. Välkomna också ni som följer oss på nätet. Det är en stor ära att få stå här och leda Journalistprisgalan 2011. Men jag vill att ni ska komma ihåg vem jag är. Att jag inte är en sån där flashig, skitbra programledare, utan att jag är en liten skit, treplen hög och en simpel producent. Kan vi ha det som deal ikväll? Ja, tack. Jag har frågat några programledarkollegor hur jag ska sköta mig, och min programledare idol Anna Hedenmo säger att jag måste släppa manuskorten. Jag får inte titta ner för mycket. Jag har glömt bort vad jag ska säga, så då tar jag upp det igen och säger så här. Jo, då säger jag så här. Nominerade, jag vill börja med att vända mig till er. Anders, Agneta, Erik och Amanda. Anette, Johanna, Sofia, Johanna, Linda, Peter och Mikael. Fredrik, Henrik och Mats. Karin och Marianne. Daniel och Malin. Grattis. Att ni sitter här är ett kvitto på att ni har gjort något jättebra. Hör ni mig? Förstår ni mig? Bra. Jag har suttit på de här stolarna två gånger och jag höll på att skita på mig bägge gångerna. På ett positivt sätt. Så jag vet hur vissa av er kanske känner just nu. Men håll ut, säger jag bara. Året som gått då. När man pratar om journalistik och när man pratar om journalister så återkommer vissa ord då och då. Det är ett lingo som finns där. Jag tror ni har hört det. Man brukar prata om nedskärningar, budgetåtstramningar, personalminskningar och vinstkrav. Men jag vill bara säga att trots det här lingot, trots det som ligger och svävar ovanför våra huvuden, så har ni, hela rummet, alla journalister och vi fått ut snorbra nyheter. Ni har skrivit fantastiska artiklar, gjort suveräna radioprogram och producerat jättebra sändningar. En eloge för det tycker jag. Jag vill bara visa några av de exempel, nyheterna som har varit under året och som ni har rapporterat om. Och från havet rullar en stor vattenmassa in. En tsunami. Bilar drogs med. Hela hus flöt med i vattenmassorna. Det här är Grekland. Underskotten slår alla rekord. Och statsskulden är på väg mot 135% av BNP. Italiens ekonomi är tre gånger så stor som... Och i Rom jublades det i natt när det stod klart att den premiärminister som suttit längst till makten sedan andra världskriget var borta. It's three agencies of government when I get there that are gone.
commerce, education, and the what's the third one there? Let's see. Vad tomsar in här. Det är Sverige. Det är 2-2. Ja! Tiden i rampljuset är snart över. Men jag egentligen vill säga, du kan förändra världen. Ingen fram tills dess har i något sammanhang menat att jag har gjort fel. Mohammed, frustrated and ashamed by the public humiliation he endured at the hands of police, set himself on fire outside the local municipality building. Sen upproret i Libyen börjat så höll han ett långt tal där han hotade alla demonstranter och motståndare med dödsstraff och avrättning. Muammar Gaddafi får en enkel begravning med muslimska ceremoniledare på hemlig plats. Father Grace came, gets in his car and drives away far from all things that we are. De jobbar till i Etiopien, eller ett underbolag av det bolaget jobbar till Etiopien. Så vitt jag förstår, men du sa till styrelsen då de det underbolaget jobbar till Etiopien. Nej. Ja, det är i alla fall det jag har fått upplyst. Ja, men det är fel. Saab Automobil fortsätter att blöda. Tonen i våra kommentarsfält håller på att gå överstyr. Det som sen satte blixtbelysning på det här var utan tvekan alltså debatten och diskussionen som följdes efter de fasansfulla händelserna i Norge, Utøya. Detta bilet är från igår, medan drama pågår. Fotografen själv lägger inte märke till det. Men i ett par korta sekund fångar kameralinsa upp drapsmannen i det han skyt runt sig. Steve Jobs is Apple. There will never ever be another Steve. I will be popular. Guldbollen 2011 går till Zlatan Ibrahimovic. Men har kungen någonsin varit på en sån klubb? Och vilken typ av klubb då? Stripp- eller sexklubb? Nej. Nej. Jag tror faktiskt inte. Nej. Jag vill också bara bli snäppet allvarligare och påminna om de 3714 dagar som Dawit Isaak suttit fängslad utan rättegång i Eritrea. Vi glömmer dig inte. Vi glömmer inte heller er, Johan Persson och Martin Shiby i Etiopien. Låt oss sända alla tre en tanke.